där och varmt välkomna till en ny vlogg med Linus och Vince. Vem ska du träffa idag? Tomte. Vart är han någonstans då? Lycksele. Ja, vi går in och kollar efter tomten nu då. Haka på. Har du kissat? Ska vi gå upp och leta efter kaféet nu då? Kom! Jag kan inte bära dig runt hela stället. Eller hur? Vad säger du? Vill du inte gå längre? Varför? Jag ska bära mig. Vad sa du? Nu vill jag inte bära. Ska jag bära dig? Men hur länge tror du jag ska orka? Fryser du? Okej. Men hur länge tror du jag kommer orka bära dig? Jag vill inte säga. Okej, kom då. Pappa kommer hålla sig varm i alla fall. Tror du tomten är här eller? Är det här tomtelandet? Mm. Ja. Men först så ska vi hitta något att käka, eller? Ja. Vad är du sugen på då? Ett varmt ställe. Ett varmt ställe? Gillar inte du Norrland? Jo, lite. Okej, lite. Vad är det som är bra med Norrland då? Att när det är julafton. När det är julafton? Så är det bra. Mm. Aha. Vad är bra med Stockholm då? Vet du inte? Du har bott där i 4 år. Men varför sommar råkar det ju? Ja, det vet jag inte. Ja, här inne, det här var pysselstugan. Har vi varit här en sväng, inte pysslat så mycket utan mest värmt oss. Det är faktiskt ofantligt kallt. Det är typ 22 minus. Står i prognosen att det känns som 28. Kom, så går vi runt. Tydligen så ska det ju finnas någon där inne som du ska träffa. Jag ska filma huset. Det där, den där stugan. Där inne tror jag han sitter och väntar. Vad tror du? I den stugan. Den där, rakt över. Det är ju till och med tomt utanför. Och tända marschaller och grejer. Kom så går vi över och kolla. Jag sa ju inte rött hus. Ja, är inte rött eller? Nej. Är inte helt rött kanske. Hon kanske var färgblind. Hon du frågar, eller vi frågar. Kom, det är till och med någon som har parkerat en släde med julklappar där. Det ligger ju paket i redan. Vad tidigt han packade in för julafton. Midsommar höll jag på att säga. Det är inte riktigt va? Ska vi gå in i stugan och kolla? Här. Ska jag bära dig? Varför? Jag ska bära mig när jag äter utanför. Jaha. Är du redo nu då? Vad mycket folk här. Det måste bara betyda en sak va? Såg du? Vad mörkt det var inne. Men vilken mysig stuga va? Tycker du det? Är du blyg? Ska jag släppa ner dig? Inte? Vad ska vi göra då? Oj, här var det dukat. Vilka tror du ska äta här? Nissen och de här. Det är många. Ja. Kom ner nu. Så. Jag kan få fram listan då, eller? Du murar dig. Vill du hålla min hand? Vad sa du? Jag vill inte gå fram. Nej, vi går fram ihop. Nej. Inte? Kan ska jag lämna? Din önskelista? Ja. Okej. Okay. Ska jag har ju en grej på. Vad står det på min grej? Vantar. Just det, vantar. Ska jag ta fram listan och läsa från? Och kolla. Okej. Ja. Här står det Linus. Och här står det. Här har du skrivit Vince va? Snyggt. Så är det här rätt listan nu då? Målvaktsprylar, stöt och plock, Batman-dräkt, fotbollströja och handskar till pappa. Är det rätt? Mm. Okej. Vi är alltså hälsa på tomten i en av alla hans stugor och jag ska alltså kliva fram, Linus Carl Per Kalén, 33 år gammal, och lämna en önskelista själv för att Vince 4 år tydligen inte vill nu. Ja. Ska du följa med nu? Nej, brås på mamma. Supergrinig. Ska jag kliva fram? Inte du. Ska jag lämna din lista? Det tomten. Okej. Okay. Ja. Kommer jag fram här med önskelistan. Grabben heter Vince, tomten. Vince, ja, det står ju där. Ja. Ja, absolut. Och det är väldigt mycket hockey hemma. Så det är målvaktsgrejer, det står högt upp på listan. Ja, Ja. Men det blir ju bra. Eller hur? Ja, absolut. Ja. Det är klart att vi ska ha en bra målvakt. Ja, det behöver vi va? Vilket lag ska han spela för då? Ja, vad tycker du?
Ja, jag håller ju på Modo, ja. Hörde du, Vince? Ja, vilken tur. Som du. Ja. Ja, tack så mycket då, tomten. Det är 15 raka nu, så. Ja, tomten har koll. Vilken färg blir det? Det blir en grön. Det blir jättebra. Då ser du att vi har lämnat listan där nu då, Vince. Vince, jag har din lista här. Det funkar. Så blir det nog mycket hockeyvinter också. Ja, det är det. Vad säger man till tomten då? Tack, tack. Bra. Tack, tomten. God jul. God jul. Nu åker vi till hotellet. Åker vi till hotellet nu? Okej. Okay. Det var ju tur att du vågade dig fram till tomten, Vince. Så att han känner igen dig sen då. På julafton. Ja. Vilket lag höll han på? Vad ska farmor och farfar säga då? De är ju inte på Modo, va? Vilka är de på då? Ja. Var det någon som somnade i bilen? Är du pigg nu? Ja. Vet du vilken stad vi är i? Vet du inte? Vill du gissa? Ska jag säga? Umeå. Ska vi bo på hotell? Vad hände? Tappar du resväskan? Ska du ta upp den igen då? Är det din eller min? Är det din eller min? Jag vill inte säga. Vill du inte säga? Okej. Okay. Ska jag säga? Det är våran. Vi ska dela. Okej. Okay. Kliver vi in. Känns det bra? Kom då. Vilken våning var den då? Kommer du ihåg? Mm. Ja. Här kom den hiss till oss. Du bor en nisse här. Skämtar du med mig? På hotellet? Vilken smart nisse, va? Så. Kommer du ihåg våning? Våning 4. Ja, tryck då. Våning 4. Ja. Jaha. Ska vi bo här i natt? Mm. Varför är det för? För jag bestämde mig. För att du har bestämt det? Okej. Rum 413. Vet du vad det är för siffror? 413. Då ska vi gå vänster. Häråt. 413. 401. Ja. 413. Ska vi bo här inne? Okej. Okay. Vill du blippa? 413. Så blir det grönt. Och så öppnar jag. Ser det bra ut? Mm. Oj, vi bor här. Mm. Så, vi måste in med kortet. Så, nu kan jag klända. Så, nu kliver vi in då. Är det här bättre än att träffa tomten eller? Mm. Tycker du det? Mm. Lyxlirare du. Vad tror du de tänker med att du har modomössa på dig i Björklövenstaden då? Fy, nej, tror de kommer säga något? Vad tror du? Nej, det vågar de nog inte. Då kan du säga 15 raka segrar. Då kommer de springa till Djurgårdsstaden. Springa iväg till Djurgårdsstaden? Ja. Vad ska de göra där då? Kanske bara vara där. Aha. Den stora frågan är, vad vill du göra nu? Ta fram den. Ta fram den? Till väskan? Men vet du vad man får göra nu när man kikat in? Nej. Man får hoppa i sängen. Va? Vill du prova? Är det bra studs sedan? Skönt. Vad har du på agendan nu då? Vad vill du hitta på? Öppna väskan. Öppna väskan. Sen då? Gå på restaurang eller? Ja. Eller vad gör man liksom när man bor på hotell här? Vad tror du? Har du någon idé? Ja. Ja, ja, men det kan ju göra vad man vill. Man kan gå ut på stan eller vad som helst. Ja, men sådär då, Vince. Då var vi hemma igen. Vad tyckte du om hotellvistelsen? Bra. Var det bra? Mm. Har du sovit gott? Mm. När vaknade du då? Jag vet inte. 9.45. Riktigt bra. Ja, som ni ser, vi är tillbaka hemma i huset. Allt har gått dunderbra och vi vill bara passa på att tacka för att ni tittar på den här vloggen. Här har vi lite gamla klipp med Vince. Det kommer bli. Och här kan ni prenumerera på kanalen. Vi ses snart igen. Nu är det jul. Hej då. Hej då.